Välkomna ska ni vara till den norska gränsen. Idag så ska vi ta en titt på ett flygplan som är ett av världens mest använda flygplan genom tiderna. Nämligen Mikoyan 21 eller MiG 21 Fishbed. Det senare är då NATO-anropsnamn som av någon anledning har en tendens att sprida sig som officiella namn. Men i alla händelser, det här är en av de lite mer intressanta modulerna i DCS, därför att är någonting det här planet får dig att göra så är att ställa dig frågan: hur i helsike blev det här planet ett av världens mest populära stridsflygplan? Jag kan bara anta att svaret ligger någonstans i att Sovjetunionen helt enkelt sa: om ni är kommunister så köper ni planet, annars så förutsätter vi att ni är imperialister och invaderar. Så tror jag att det bokstavligen hände. Vi ska börja taxa ut nu, därför att dagens uppdrag kommer bli ett relativt kort sådant. Det kommer bli, vi har norska spaningsplan på väg in mot vårt område. Vi ska gå upp och genskjuta dem. Politbyrån har gett oss tillstånd att skjuta ner dem ifall de kommer allt för nära, och det, för detta så har vi då en jaktbeväpning. Det första vi noterar med MiG-21 är hur den hanteras på marken. Det är nämligen så att MiG-21 har inte ett noshjulsstyrningssystem som många andra plan har, utan istället så bromsar man helt enkelt åt det håll man vill svänga planet. Så man använder tåbromsarna helt enkelt för att styra planet åt det håll man vill. Det här systemet är helt jäkla puckat om du frågar mig. Men Mikoyan frågade inte mig innan han designade det här planet. Så i alla händelser, vi ska ta oss ut mot startbanan. Och helt enkelt komma upp i luften. Som sagt, jag är inte ett fan av hur den här kärran styrs på marken, men det är en vanlig sak. När man väl har vant sig vid det så är det egentligen inga problem. MiG-21 är som sagt ett av världens mest använda stridsflygplan, och en av de lite mer intressanta detaljerna är att det har gjorts i en jäkla massa versioner. Allt ifrån de första versionerna som flög i slutet av 50-talet, den togs i tjänst i början av 60-talet, till på 90-talet då kinesiska Chengdu gjorde en variant som hade fransk flygteknik i sig samt, ja, där ser ni själva vad som kan hända med bromsen om man är oförsiktig. Fransk flygteknik och västerländska vapen. Intressant kombination. Vad vi flyger är MiG-21 BIS. B-I-S. Och BIS kan väl egentligen säga stå för uppdatering. Men i det här fallet så skulle jag beteckna ordet att betyda någonting i stil med midlife upgrade, för det är vad det är. Någonstans under 70-talet så började man titta på vad behöver vi göra för att göra MiG-21 mer relevant, framförallt för exportkunder. Att fälla upp landningsställen är inte bara så enkelt som att bara trycka på en knapp eller fälla upp ett, utan man måste fälla upp den här lilla haken och sen så fäller man upp hjulen. Det är ungefär lika jobbigt som det låter. MiG-21 är då strålande när det kommer till snabba uppdrag, där det kommer till att upp fort, skjuta ner någonting och sen ner fort. Vi kommer ha lite problem här med solen i ögonen, men vi ska försöka hitta de norska spaningsplanen och lära dem att de inte ska komma in på sovjetiskt luftrum. Vår Roteman har de 252 för 3-5. De är redan väldigt nära.
Det brukar sägas, med all rätt, att MiG-21 är ett av de där flygplanen i DCS som aktivt försöker ha ihjäl dig. Detta är extra sant om du är van vid mer stabila flygplan. MiG-21 behöver nästan ständigt trimmas om. Cockpiten är ett jäkla virrvarv av olika brytare här och var och är därför synnerligen intressant. Och automatkanonen, det är inte bara att slå på, utan man håller in knappen, ser att det är lyser en grön knapp här, och då är vi således klara att använda den. Vad vi precis gjorde var att skicka in en patron i automatkanonsystemet, och eftersom det här systemet inte är felfritt så finns det då givetvis två till. Så att hade vi fått ett rött lyse här, då hade vi varit tvungna att trycka på två eller tre för att försöka armera någon av de andra kanonerna. Det är precis lika dumt som det låter. Och av någon anledning så använde JF-17 samma system, antagligen för att man hade en massa automatkanoner från MiG-21 över och helt enkelt bara ville återanvända dem. MiG-21 lämpar sig bäst för luftstrid, har en mängd olika vapen, och idag så bär vi då Sidewinder-kopian Atoll och R60-robotar. R60-robotarna är synnerligen användbara eftersom de går att använda på relativt kort avstånd och har hög manöverförmåga. De är således mycket tillförlitliga, och så länge man befinner sig väldigt nära målet så är de bland dina bästa vänner i det här flygplanet. Atoll är ungefär som en tidig Sidewinder. Inte bra alls. Det finns en anledning till att ryssarna övergav Atoll och helt enkelt gav sig in på att tillverka egna robotar istället. Därför att ryssarna är inte nödvändigtvis dåliga på att bygga robotar. Bara det att de var dåliga på att kopiera Sidewinders. Om man undrar hur mycket kopia en Atoll är på en Sidewinder, så använde finnarna både svenska licenstillverkade Sidewinders och Atoll. Och de behövde inte göra några ändringar mellan de fäste robotarna, utan det var interchangeable. Och det har ju också varit en stapel i Sidewinder-serien generellt. Så, vi befinner oss just nu här på vår lilla patrull. Och vi är tydligen merged. Tydligen ska fienden finnas klockan 12 i alla fall. Frågan är om det är klockan 12 högt eller klockan 12 lågt. Där, jag tror jag ser dem. Jag ser en av dem i alla fall. Ja, de går in för en merge. De skjuter automatkanon på mig. Flight, engage bandits, engage offensive. Tvåan fäller sina tankar. När det kommer till luftstrid så gäller det alltid i MiG-21 att hålla hög fart. Annars så kommer luftflödet, tack vare de korta vingarna, bli väldigt ostabilt. Och då börjar planet skaka, vilket är jäkligt irriterande. Det unga planet har väldigt lätt för att hamna i stall rent generellt. Och det är synnerligen frustrerande att hantera. Vi har en på vår sexa. Sen så är det också så, vi kan inte upprätthålla det här hur länge som helst. MiG-21 har begränsat med bränsle, och att kurva hit och dit med MiG-21, det är inte en vinnande strategi. Framförallt inte eftersom jag som sagt sa. Okej, min roteman har tydligen plockat en, så då ska vi se om inte vi kan plocka en också. Min roteman har fyra robotar. Där har vi honom. Jag tappade honom. Där var han. Så,
Som sagt, det här planet vill aktivt ha död på en. Så att hög fart är alltid att rekommendera. Jag vet inte om det där var roboten eller om det var fiendeplanet som gick i backen där. Men jag tror att det där är... Nej, vi har... Jag vet inte vem jag har låst på. Jag tror att fram bakre är min... Nej. Där, det där är femman. När man avfyrar en robot med MiG-21:an så är det alltid viktigt att hålla in knappen. Man behöver hålla in knappen ett litet tag. Så, då har jag och min roteman skjutit ner varsin norskt spionflygplan. Och då är det bara för oss att återvända hem. Så vi kan beordra honom att rejoina. Eller, nej, vi kan skicka honom raka vägen tillbaka till basen. Det var lite intressant. Jag trodde faktiskt att vi hade skickat iväg en R60-robot, men det hade vi inte. Vi hade skickat iväg en Atoll. Så uppenbarligen kan Atoll-robotarna också få någonting gjort. MiG-21:an är den modul i DCS du ska införskaffa om du vill slåss mot planet. Om du vill ha en annorlunda upplevelse som samtidigt är jäkligt belönande. Därför att, here's the thing. Alla MiG-21:ans vapen är ändå rätt bra. Det är planet som man bråkar med främst av allt. Men själva modulen känns riktigt jäkla polerad. På rea brukar den inte kosta mer än 250 spänn och det är den absolut värd bara för upplevelsen. Sen flyger den relativt sällan och det ångrar jag faktiskt. Jag skulle vilja flyga den betydligt mer oftare. Sen så finns det en annan sak som jag behöver erkänna för er. Jag har aldrig lyckats landa MiG-21:an. Aldrig. Och det har lite med att göra med att MiG-21:an behöver speciella omständigheter för att landa. Du landar i en relativt hög fart. Och du har visserligen en bromsskärm så att du kan bromsa när du kommer in på banan och allt det där. Men för att du inte ska ställa ut eller ännu värre börja slida på banan så behöver du absolut tänka på din fart. Så. Vi fäller ut våra landningsställ. Vi fäller ner våra klaffar. Och så tar vi en vända till så att vi ser till att vi hamnar på en bra inflygningsvinkel. Som sagt, vi behöver nog gasa lite mera. Därför att om vi inte gör det så kommer vi antagligen att hamna i plurret. Och det vill vi inte. En annan sak som man kanske också ska notera det är att MiG-21:an har väl inte världens bästa synfält. Utan det är väldigt begränsat. Framåt så har du all siktes... din siktesbild och bakåt så har du fan och hans moster hela resten av flygplanet. Alltså du ser knappt om någon ligger bakom dig. Och det här är någonting som FM-or oftast utnyttjar i multiplayer. Därför att en MiG-21:a behöver oftast en roteman som säger åt dig att hörde du har någon bakom dig. Vi ökar farten lite. Och nosen uppåt. Vi ökar farten ytterligare så att vi inte riskerar att landa på vattnet, så att säga. Дружинник, сотый, возврат. 1-0-0, дружинник, следуйте курсом 3-0-0.
3-2-0. Удаление 1-0. Давление 7-4-9,15. Посадка. Дружинник, сотый. Разрешите посадку. Då är vi på vägen. Som sagt, MiG-21 kräver relativt hög landningshastighet. Så det är precis vad vi ska ge den. Och när vi väl nuddar marken så kommer vi att fälla ut en bromsskärm då. 1-0-0. Дружинник, проверьте угол шасси. Ветер у земли 0-7-7. Скорость 4 метров в секунду. Посадочный. Det är en sak att veta ungefär vad man ska göra i teorin. Det är en sak att gör det i praktiken. Framförallt med ett plan som har sånt temperament som MiG-21 också. Nu har vi kommit in lite fel. Vi ska försöka linea upp med banan lite bättre. Sådär. Problemet är också att när man tänker sig att man ska landa MiG-21 snabbt, då är det väldigt lätt att landa den för snabbt. Så. Vår bromsskärm fällde inte ut sig. Helvete. Vi ska se om vi lyckas stanna det här planet i alla fall. Det kan vara så att vi tappade bromsskärmen. Och i sådana fall så... I sådana fall så har vi problem. Å andra sidan, bromsarna på MiG-21 är faktiskt rätt bra. Så vi... Ska vi... Kommer vi stanna i tid? Kommer vi stanna i tid? Nej, det kommer vi inte göra. Vi kommer rulla ut i snön. Ja, det kunde varit en betydligt värre landning om jag får säga det själv. Hade bara bromsskärmen vecklat ut sig, vilket jag inte vet varför den inte gjorde, Så hade det där varit en helt fullgod landning. Jag menar, planet är fortfarande relativt intakt. Vi ska se om planet är vedervärdigt fast i snön, men det verkar som att det är det. Nåväl, vi får helt enkelt snacka med teknikerna som får lyfta bort vårt plan från snön. Men i övrigt så har vi slutfört detta uppdrag i MiG-21 Bees Fishbed.